helheten. Ja. Jag har en plakett på väggen att jag var med och sponsrade när man bytte en av motorerna. Ja, ja. Jag sa just det, nu ska vi filma. 10:12 börjar flyga. Så. Ja. Det var en kille som köpte den här privat. Ja. Början 1979 någon gång. Flygvapnet.